Hej svejsan och välkommen till en ny video! Och idag ska jag visa hur man kan uppgradera sin kycklingfarm. Jag har två varianter här av kycklingfarm. Jag tänker visa er hur man bygger båda och uppgraderingen. Men vad gör den här uppgraderingen? Kommer ni undra en säkert? Jo, det gör så att om ni har en spak, till exempel som jag har, så kan ni dra i den. Och så kan det hända att ni får ägg istället. Och det är bara en riktigt enkel sak. Som ni kan se så har jag fått ägg här, liksom kyckling och fjädrar. Och här har jag också fått ägg och kyckling och fjädrar. Jag vill använda spaken. Så låt oss bygga de här nu. Steg 1. Gör ett område som är 3x6. Steg 2. Skaffa allting jag har i mitt inventory. Redstone repeater. Redstone comparator. Redstone. Redstone torch. Ett random block. Dispenser. En kista. Ett glas. Hopper. Kyckling. Det kan vara också vanligt ägg. Lava. Och slab. Random slab, vilken som helst. Och steg 3. Följ mina instruktioner. Vi börjar med att lägga ut hela det här området med blocks. Det var så att ni sen gjorde det. Sen kan man ta bort de här två. Lägger sin kista här, går upp två steg med glas, lägger kvarts runt om den, lägger sin hopper här, sin dispenser här, sen tar ni slabben och lägger den här. Sen går ni upp lite, förlåt för bakgrundsljudet av kycklingarna, sen kan ni lägga en hopper här. Sen tar ni lavan. Lägg ovanför här. Och lägg helst ovanför så här. Då var hälften klar. Och sen nu kommer det lite mera redstone. Nu lägger redstone-komparatorn här. Lägger redstone-repeater här, här och här. Vänta. Jo, det ska vara tvärtom. Så. Sen tar ni redstone. Och lägger så här. Så att ni får någonting som liknar det här. Sen tar ni era blocks igen. Och fyller i det här. Och tar hopprar och lägger de här. Sen kan ni lägga lägget. Så kan ni lägga dem och ta bort den här. Lägger ett block där. Sen tar ni och ett tips. För att se till att kycklingarna inte rymmer så kan ni höja upp dem här. Ett steg. Och förlåt för att lägga lite. Jag råkar ha för mycket program på gång just nu. Men ni får lägga era kycklingar här. Fyll på så många ni vill ha. Och så har ni en fungerande kycklingfarm. Ni kan testa den genom att lägga ett block. Slänga in det, ett block eller någonting hit. Så då borde det komma fram i kistan. Eller om ni hör att någonting bränns upp så då kan det vara säkert. Och nu till uppgraderingen. Ni ska få till en sidan. Eller den sida där ni har lagt ett repeater mot det här blocket. Bredvid båda. Blockerna som är under. Under dispenser och det som är här. Och lägg er hopper där. Lägg blocket tillbaka. Sen vill ni ta bort det här blocket. Gå ner två steg.
Lägga en redstone där. Lägga block där. Och sen lägga ett block. Nej, det behöver ni inte. Och sen lägger ni en redstone fackla där. Så det blir sådär. Och kom ihåg koppen där under. Så nu kan ni välja. Och sen kom ihåg spaken. Och ni får välja om ni vill ha det där. Eller där. Men om ni till exempel har den här sidan framme. Och, eller att ni har lagt den här. Mot sidan där ni har lagt repeater mot den här. En sån här repeater mot ett block. Så behöver ni bara lägga en. Ja, ni behöver bara lägga en riktig enkel spak. För det kommer att, ja, powera eller unpowera. Så då behöver ni inte ha den här saken. Fast ni vill ha som mig. Så, ja. Jag skulle rekommendera, om ni lägger in det här i ett berg, så gör ni sådär. Så nu går vi över till nästa kycklingfarm. Och nu ska vi göra den andra kycklingfarmen. Steg 1. Gör ett område som är 3x6 igen. Steg 2. Skaffa allting jag har i mitt inventory. Lite kycklingar. Lava. Kista, random block, båda två betyder random block, redstone comparator, redstone torch, slab, hopper och dispenser. Steg 3, följ mina instruktioner. Lägg 4 block så här, lägg kistan här och hopper där. Det här minns ni säkert från den där förra. Sen lägger ett temporärt block här. Sen dispensers här och här. Ta bort den där. Fyll upp de här två. Lägg glas här emellan. Eller ja, glas och glas. Det kan vara vilket block som helst. Sen lägger ni er lava hink här. Och nu ska vi gå igenom lite mera. Vi börjar med att lägga en hopper där. Och så tar ni blocks och lägger runt det i den här formationen. Sen tar du och lägger ett block här med en komparator på. Block här. En redstone torch till sidan. Ett block här. Och ett block här. Här ovanpå lägger ni en redstone bit. Och en bit här också. Till sist lägger ni ett block här. Här. Och ett redstone torch här. Och så borde lavan kommit ut. Om ni vill ta bort den direkt så behöver ni bara lägga igen. Sen kan ni fylla in resten om ni vill. Det beror på er själva. Och då kan ni lägga era kycklingar här nere. Men jag glömde en sak. Jag tycker att ni ska göra lite tak här. Så att ni inte hamnar ner i lavan plötsligt. Och jag glömde att ni ska lägga en slab här. Så, nu kan ni ta kycklingarna och fylla in här om ni vill. Jag kommer inte att göra det, för det kommer att göra så att jag lägger. Och nu till uppgraderingen. Igen lägger ni en spak här. Och lägger en hopper. Här, liksom här. Ja, sen är det bara att göra nästa små sak. Lägga två blocks. En redstone här. Redstone torch här. Och en redstone bit här. Den här gången. Vänta så till att det är. Så där. Den där ni
en liten tillägg är den här extra hoppen och den här redstone-biten. Och sådär ja, det var allting jag har att bjuda på. Men jag hoppas att ni gillar den här videon. Och kom ihåg att prenumerera, gilla och dela. Så hoppas jag att vi ses i nästa video. Så hej då!